Välkommen till Morningstar. Hanna går jämte. Hej Hanna. Hallå. Vi är ute och går på en liten promenad här i ett samhälle. Och kolla här, ska vi se. Här ligger massa fina hus. Och trädgårdar. Och när man tittar in i de här husen och trädgårdarna. I alla fall i husen tittar vi inte in faktiskt. Men i trädgårdarna ser man att det är väldigt skött och fint. Och de har klippt gräset och klippt buskarna. Och det är fint i landen. I en del ställen. På en del trädgårdar så är det inte skött så noga. Kanske de tycker andra saker är bra. Och det är ju så här. Att det är väldigt lätt att titta på utanpå hur det är att bedöma. Tänker man så här, den här familjen har ju jättefin trädgård. De har det nog väldigt bra. Ser man en annan familj, de har inte klippt gräset på jättelänge eller rensat landen och ingenting. De har det nog väldigt dåligt. Så tänker man att det som syns utanpå är det som gäller inuti, men så kan det ju inte vara. När Jesus tittar på dig, då tittar han inuti och inte utanpå. Han bryr sig egentligen inte om dina kläder eller din frisyr eller någonting sånt där. Han vill veta hur du har det i hjärtat. För det är det som räknas. Det spelar ingen roll hur trädgården ser ut eller om fönstren är putsade eller vad det kan vara. Det är inte så viktigt. Det viktiga är ju hur det är inuti, in i hjärtat. Så är det. Oj, nu börjar regna. Men du får ha en riktigt bra dag. Vi ses imorgon. Hej då! Ska du vinka, Hanna?